Episode number 9. Here we are. Här är vi, det är torsdag och det är trevligt att få släppa den här podden. Och det inträffar alltså under det som 2024 är höstlov för många. Yes, sir. Ja. Yes, sir. Hislov. So, I'm not going anywhere I'm not doing much this Hislov. Are you? Lite lagom ska jag göra. Sure. Jag ska halvjobba tror jag man kan säga. Försöka plocka ut lite ledighet. Får man säga. Good to see you again. Samma. Good to be back. Today, we got a jam-packed episode. Mm. It's just packed with we're talking about money. Talking about money. That's what we're gonna talk about, and we're gonna see where it goes. I thought I'd start out by saying that I hang out with the youths. I don't know if you've heard of these youths that go around the streets, but I hang out with quite a bit of them year after year, and we always have like. Det är väldigt friskt att hänga med yngre människor. It's great. I feel older and older every single year. But yeah, one thing I usually ask, we have a new group of like confirmands that come in every year after year. And one of the first things I ask is like, okay, stand up if you want to be rich. And I'm always like shocked that these like 14, 15-year-olds like unashamedly, they Ogenerat. thank you. Ja. They all stand up. Ja. I mean, like 95%. Not every single body, but like year after year, probably had like 300 plus confirmands. And they all want to be rich. And I think it's like, I just am fascinated by that. I don't think I thought about money a darn minute until I like had responsibility in my life. But they're like kids, and they just like, they want to be rich. And like, I think specifically like white younger men in Sweden, and this is universal. Social media has a huge like impression Har on detta that. förändrats menar du? I think so. Ja. It must. There's no way. I don't know. But I think it might a little bit might be connected to the culture of Sweden. And we'll get to that. I just want to finish the thought. I think there's a huge culture right now on social media of young men trying to like grind, trying to like find side hustles, trying to find passive income in order to make a lot of money and not work that much. And I don't really have much mind of anybody making lots of money and not working much, but there's a sense of so much focus. Så man ska bli ekonomiskt oberoende ganska unga år? Yeah, dude. Like ASAP. And I just think like, I always ask them like, okay, you're going to do these things, you're going to live abroad, you're going to have all these nice cars, but like, when are you going to like help someone else? And they're like, of course, yeah, I'm going to do that. I'm going to help so many people. Just like I got to get to where I'm trying to get, and then I'll help them. And I'm like, okay, but there's like, that's a lot of focus and pressure on you to get where you want to get. And then when you're at the end of it all, you're just going to switch, and then you're going to finally give all your money away. So let me ask the wise men here. What does the Bible say about money? Or do you have comments you want to say about it? You want to keep that? Alltså rent generellt tror jag man kan säga att Bibeln säger extremt mycket om pengar. Is it not true that like Jesus talks more about money than any other subject? Ja. Han talar mycket om att följa honom, hur vi ska bete oss mot andra. Men han talar väldigt mycket om pengar, det håller jag med om. Däremot är kyrkan inte lika bra på att tala om pengar, skulle jag säga. Det är nog ett kapitel vi har missat. Så därför är det roligt att du och jag gör det här idag. Sure. Jag funderar på min teologiska utbildning, tror jag inte vi hade något ämne som handlar om pengar överhuvudtaget. Really? Och då tror jag en del tänker, men det är väl inte så konstigt, du läste väl teologi? Ja, exakt. And money's not theology. Money's a different thing. Jag tror att vi har gjort en uppdelning, men så tror jag inte alls det, utan om nu Gud är Gud så är väl alla frågor av andlig art. Ja, men Bibeln säger ganska mycket. Om man ska dra de stora svepen igen nu, jag verkar ju tycka om att göra det ibland. You're pretty good.
Let me go back 1,000 years. Nej, men vi kan backa extremt många tusen år. Yeah, of course. Kanske till och med miljoner år beroende på hur man ser det hela. Men när i början av Bibeln så beskrivs det att det folket som var utvalt av Gud lämnade fångenskap. De var fångna i Egypten. Och då Egypten, det är ett annat land. Och då blev de ledda genom öken. Och de hade ingen möjlighet att ta med sig mat. Så där fick de, enligt den bibliska berättelsen, manna. Och fåglar att äta. Så det blir ju någon form av gröt då, eller bröd och grillad fågel. And it was just that God was providing. Ja, Gud gav det. And they didn't have it like in backpacks. They were just like going and then it would be provided. And they would... Varje ny morgon fanns det manna att använda och fåglar. Det var ett sätt att våga lita på Gud. Enligt den bibliska berättelsen att de alltid skulle förvänta sig att Gud skulle förse. Och då var det ju några smartisar som sparade manna till dagen efter. Idiots! För att, vem vet, imorgon kanske det inte finns manna. I would have never done it. Så man satte in mannat på sitt lilla bankkonto du ser vart jag är på väg. I see where you're going. I sin ryggsäck, i sin ränsle och kanske lite fåglar. Och alltid, enligt den bibliska berättelsen förstördes mannat. Syftet var alltid att vända sig till Gud och att Gud förser. Du kan inte spara undan någonting. Det tror jag är den första gången vi får en undervisning om pengar i form av manna och fåglar. Det var en ganska stor historisk beskrivning, va? Yeah, it's good. Och läser man kyrkan därefter så kan man se att varje gång kyrkan blivit rik går det åt pipan. Varje gång kyrkan har blivit rik går det åt pipan. Kyrkan kan inte vara rik. Varje gång man läser kyrkohistorien och tittar på de kloster som blev rika så går det åt pipan. Det finns någonting i detta. Nej, det är väldigt upplyftande och trevligt. Men det verkar ligga någonting i detta att kyrkan ska inte vara rik. Yeah. Det går emot själva ens natur, själva kyrkans natur. Så på 1500-talet i Sverige var klostren jätterika. Då var ju Sverige katolskt. Då fick de massa landskap, eller inte landskap men jordmåner. Vilket innebar att kyrkan var ju stenrik, eller rättare sagt då klostren var ju stenrika med svenska mått mätt. Och då är det klart att Gustav Vasa tycker det är fantastiskt smidigt att byta till en protestantisk tro. Så att han kan ta över klostren och ta över all rikedom och betala tillbaka sina skulder. Så blir Sverige protestantiskt. And I feel like, it's good. That's good. It's pretty clear. You tell the first story. It's just like, all right, well, money ain't nothing. Like, depend on God. And do you think that actually, like, works in, like, today? If we I'm fast forwarding. I'm like, thank you for the history. Let's talk about here and now. Jag tror att man inte kan se pengar som neutrala. Jag tror att man alltid måste våga tänka att det finns någon kraft i det. Någonting, det är bara att titta på varenda film som handlar om pengar. Det är bara att läsa nyheterna. Vad vi gör för att få mer pengar. Vi är ju uppenbarligen, mänskligheten är ju uppenbarligen beredd att gå över både lik och natur för att tjäna pengar. Trots att vi alla vet att vi förstör jorden genom att använda vissa material så är vi beredda att göra det. Trots att vi vet att det är fel att gräva ut diamanter i Afrika och att använda barnarbete så är vi beredda att göra det. Trots att vi vet att barn inte ska jobba i klädaffärer och färga kläder så är vi beredda att köpa billiga t-shirts. Pengar förblindar oss. Jag vill säga att pengar är inte maktlösa. Pengar bär på någon form av makt. You're coming so hot on you. Ow, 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 ow. Och
enligt den bibliska berättelsen så har den också ett namn. Och den kallas i den Bibeln för mammon. Mammon. Okay, so pengar, money, Ja. is another word for money is mammon. Jag tror det, eller för makten på något sätt kallas mammon. And you think so? You're talking about money's a thing, but you're actually not. It's not the money that you're really concerned Nej, inte about. pengen i sig, utan vad det gör med It's oss. the entire power or the energy that comes from under the money, from Ja. behind the money. Ja. So I guess to make a full circle to my kids, who really do care. They watch they're scrolling all the time, and they're seeing people making money. They see all their influence, see other people just like living life, driving the good cars, and they're like, I want that. And they don't just want it. They want to work hard for it. They want to achieve it. They want to like learn new skills. They want to get to this place because they think it's going to be good. And I don't fully believe. I can understand there's 14, 15, 16-year-olds. But you're saying it's not really about that. It's like it's the entire like the motivation or the power under it. Like, what is it what's bad about money? That's what I'm asking. What's bad about all just? Ja, men nu låter jag ju jättepräktig och som inte jag vill ha pengar. Jag vill också ha pengar. Jag vill inte behöva gå och oroa mig över att inte kunna betala räkningarna. Men det är inte det jag pratar om. Nej. Utan jag pratar om att samla på hög. Och jag pratar om att finns ett norskt uttryck, fick jag lära mig idag på förmiddagen. Som låter så här. Vi litar. Ja, nu ska vi se om jag kommer ihåg. Vi litar på mammon och tröstar oss med Gud. We trust mammon, or we trust money, and we like comfort ourselves. Ja, med With Gud. God. Ja. Och det tror jag är spot on. It's pretty good, dude. It's pretty good. Yeah, I don't really know what to say outside of like that. I personally, like, I enjoy saving money. I like the security of that. I think there is a responsibility, like, yeah, there's a responsibility that I hold. I just think I got 3 little kids, got my wife, I got all these. I didn't care about money. We can talk about later our earlier stories of like, I didn't care at all about money. But when you buy a house and then you have 3 kids and you're responsible and you're like, what, then you're like, I got to provide. And you start thinking, I think way ahead in the future. I'm like, okay, well, what do you do? What's the responsible thing to do? You save, you put some money away for one day when you retire, or to save up when your kids are 18 and you got, a certain amount of money that, okay, congrats, you are an adult. Let me help you. Let me make it easier on you. And so there's a sense, so I hear myself say that. Men jag fattar att du sparar pengar till det, men jag fattar inte vad du menar med trygghet. För jag tycker inte det är någon trygghet. Men att du sparar pengar för att hjälpa, det förstår jag. Yeah. I think maybe Sorry. don't be sorry. This is good. This is an intervention. Ja. This is turned into let's talk about money and talk about, okay. I think I come from like, my family's not religious, and like my dad was a poker player, and just like, tell me, I get what you're saying. I am a pastor. I believe in this whole thing. But I also came from a place of like, money, that is what runs the world. That is how it works. You need to receive money in order to pay for Rakningar and to go on. Am I going to buy a Lamborghini one? No. Am I going to have I am nowhere off. Men jag skulle väldigt gärna vilja ha en Lamborghini. Men You're the car guy. Jag kommer aldrig köpa den. Jag nöjer mig med en Saab. That's great. Yeah, and I don't know. It's all relative, right? Because we are very wealthy. Ja. The Bible also talks about like it's easier for what does it say? It's harder for the wealthy person to come into heaven. Himmelriket än en kamel genom ett nålsöga. Thank you. I count through. I have a needle. I have a needle. So it's easier for the rich. It's harder for the rich to get into heaven than it is for a camel to go through the eye of a needle. That is what the Bible says. But we are rich, and so it's always relative. And so I think that's to specifically talk about the culture. Go back to my kids. When you live in a country like Sweden, this is a question I'm interested in. When you live in a country like Sweden,
and everything, it feels so safe. Everything's taken care of. You can't get fired, really. Everyone's in a part of a come on. union. You got unions. It's like it's a very well taken care of system. And if something does go wrong, you have a welfare state that takes care of you. And so for kids, when you grow up and you have everything you need and everything is taken care of, what you mycket vill ha mer. It's just like, okay, well, what matters? And I have an understanding that, like, I just get it's hard to fight that story or that craft or that power when everything you see and all how the world works is about, well, money is at the center of it. And you're here telling me, no. Like, you don't want me going around. No, I'm kidding. Jag tycker det finns en skillnad. Alltså, arbetaren är värd sin lön. Det är också ett bibelord. Yes. Och att kejsaren ska ha det kejsaren ska ha, det vill säga betala den skatt du ska betala. Yeah. Det är också ett bibelord. Att sköta sin ekonomi, att se till att det fungerar. Absolut, tror jag är jätteviktigt. Men när det börjar gå ut, när det börjar bli osmakligt. Jag kan tycka att det finns någon osmaklighet i, nu är de konfirmander är ofta 14 år. Yeah, fine. Det we love them. Fullständigt förståeligt. I think they're just a mirror of our higher society. Ja, They just like live like, what's the problem with this? Ja, om vi vänder oss då till den bilden istället som finns. För mig är den helt sinnessjuk alltså. Här svälter människor på vår jord. Och jag tänker att det ska bli ekonomiskt oberoende vid 25 års ålder. Och kunna ha 3-4, alltså jag fattar ju bilden. Den är ju jättetrevlig att bo var man vill och en det ena än det andra. Men det bygger ju på att jag trampar på andra människor. Det finns ju ingen möjlighet att alla människor ska kunna ha samma rättigheter och tjäna lika mycket pengar, kunna ha lika fina bilar. Man säger att svenskarna idag lever som vi hade 4,5 jordklot. Alltså vi tömmer ut resurser ur jorden som om vi hade 4,5 jordklot. Och ska det funka måste det finnas folk som lever som de hade minus 4,5 jordklot. Alltså det är en rättvisefråga i detta också. Yeah. Och då måste det vara mycket bättre att fördela det hela på något sätt. Bilden av att vara så framgångsrik ekonomiskt får mig att må illa. Nu ber jag om ursäkt till alla lyssnare, men jag uttrycker mig väldigt klart och tydligt. Yeah, you are. I mean, you are kind of radical. I mean, men samtidigt så jag vill också ha pengar. Det drar ju mig med. Jag kastar sten i glashus. In some way, you are living it out. Ja. You are, and you can stand on like what you're talking about. And I would say like it is I just like, what is the line? I'm always like practical. Like I want to encourage any of our listeners to save for a house. They need to have a certain buffer. Ja, absolut. You know? Men vad händer då när man köpt huset? Då är det avgörande för mig. Okay. Går man in i huset och tänker nu ska vi göra så vackert som möjligt och tappar hela känslan av att det här är en plats att möta människor. Där har man ett val att göra. Så huset i sig, fine. Men vad blir nästa steg? It's always the next thing. Ja, och då tycker jag nästa steg är i så fall att man får bestämma sig att detta hus ska vara en plats för att hjälpa människor. I don't think people are going to like you in this episode. Nej, men de kanske har slutat. I was saying, because you're talking about literally every single person I know is like you buy the house and you renovate the entire thing. Ja. And then you save money for the kids. Ja. You try to get like higher lön. And so I guess I'm just trying to figure out, and I'm not against what you're saying at all, because I come from a place that I came to faith through like hanging out with homeless people. And I came through like, yeah, I didn't want 20, I had no responsibility, no wife, no kids, no house. And I was like, I was like, at one point I was like, let me stop being at university and I'm going to be homeless in solidarity for 6 months. I was like this radical person. And then I grew up. Ja, eller, ja. I don't know. But, var det du gjorde eller vad var det som hände? I don't know. I feel like I just got, I had people to care for. Absolut.
and you Du start. kan inte ta med dig barnen i en hemlöshet 6 månader. No, and so I Det just är think. inte att rekommendera. And so I'm just in this phase where now I've got a new house and a new car and 3 kids and I got all the things and I'm asking myself, how do I read the Bible and be a person of faith? And also what you're saying is inte lita på pengar och trusta på Gud, men do the opposite. So Med help me. det sagt så är jag en av de som oroar mig ständigt över att pengarna ska räcka. Jag är inte bra på detta. Jag har inte mycket pengar. Jag oroar mig för att det ska räcka. Det är mitt största orosmoln. Min fru är helt befriad från det. Hon bär ingen oro överhuvudtaget. Hon har det naturligt. Hon är bättre på detta än jag är. Men jag kan se att det finns en makt i pengar. Och den som förnekar det, jag vet inte, det måste ju blunda. Let's talk more about that. Och What do you jag mean? tror att jag tror att vi behöver bjuda det motstånd. I hear you. And the motstånd is what? Pengar sätter oss inte fria. Pengar låser oss. So all these kids, or this trend, this thing of it being economics oberoende, that's what everybody wants because that's when they see freedom. Mm. You think the opposite. Ja. How does it lock them in? Det blir fullständigt beroende av att marknaden går bra. Och det räcker med att en galen Putin gör någonting så förändras hela marknaden och förlorar allting. Du tappar något driv när du har alla pengar. Du tappar förmodligen, skulle jag gissa, en ganska stor empati. Yeah, sure. För att ha mycket pengar är alltid, tyvärr, på någon annans bekostnad. Because you, and there's also Det feeling är bara att like, titta över hela jorden hur det ser ut. Det är alltid på någon annans bekostnad. I think something that I can Annars måste man stänga av någonting inom sig. I can clearly see when it becomes untasteful, as you said, is like there is a lot of focus on me getting to where I want to be. Whether it's like that apartment out of the country, this garage full of cars. It's but I work. People work hard to get there, and that's not against them. But what the consequence is? Yes, people. You don't see other people. Or, I mean, it's harder to see like the child workers in third world countries. I hear what you're saying there, or the climate. But I think it's more clear to see like you're just not focused on anybody else but yourself. I see a little bit of selfishness in it. That I can see. Och det tror jag är frukten av Money. den makt pengar har. Ni får gärna lägga kommentarer och skriva att ni tycker det här var ett roligt och trevligt samtal. Men jag tror det är viktigt. But okay, so Tänk själva. what's the alternative? So what do you want me to sell all my things? And you want me to just like wait for manna to fall from the sky? Ja, men du kan swisha det till mig. I mean, in all seriousness. Ja, men jag tror att du ska, om jag skulle ge dig ett råd, så skulle jag ge dig rådet, prata med Gud om det. Okay. Ja. It's the classic answer. Ja, och det funkar. I hear you. Ja. I hear you. Jag tror inte att du sitter på en massa miljoner. Nej. No, I don't come from money. sparat I don't ihop have- 238 I mean, kronor. it's all så är det relative. nog I am lugnt. rich Ja. in so many ways. Ja, men jag And bor i I'm a- Sverige. Jag är också rik. and- Jag har en yeah. lägenhet. Jag Yeah, har en but bil. no, Jag har en it's- cykel. I'm not someone, but there is a sense in me that I can like understand it. Mm. Anybody who's like saving money or putting money away for their children or for themselves later in life. Men jag tänker också att man brukar säga att radikaliteten tillhör ungdomen på något sätt. Det berättade du också. About the kids and that's what their focus is. Jag menar att du kunde vara mer radikal när du var ung än vad du är idag. Varför försvinner den här radikaliteten? Varför byter den inte bara fokus? I became, if I'm being completely crass, I became less naive. No, it's not true. I would Fast say, det kanske också är sant. yeah, maybe there's Men something there. radikaliteten måste kunna vara icke-naiv. Exempelvis den ekonomiska radikaliteten. Yeah. Där man medvetet ger en del av sin inkomst. Jag läste det är ett par veckor sedan om ekonomi.
Jag vet inte om ni känner till det, ni som lyssnar, men man brukar säga att är man med i en kyrka så brukar man stötta lite Yes. ekonomiskt, för man får inte så mycket andra bidrag till kyrkan. Och det bär ju våra löner bland annat. Och då finns det en sån där 10%-grej att man brukar prata om. För det var väl tempelskatten om jag kommer ihåg rätt. Yep. Att man ska ge en 10% av det man äger till välgörande ändamål. Kan man bestämma lite olika. Och då tror jag många tänker, ja men då har jag gjort mitt, jag har gett 10%. Nu gör jag vad jag vill med resten av 90%. Så kan man tänka, men jag tror inte det är en biblisk undervisning. Nej. Utan i det nya testamentliga säger jag att ge 10% är att visa att de andra 90% också tillhör Gud. Yeah, the whole Och jag är point satt att förvalta dem. for you, the whole point is pretty black and white. It's pretty radical in the sense Och jag of är like, väldigt icke svartvit, men låt mig anta den it's rollen pretty här. fun. It is pretty fun. Ja, det blir ju roligare It då. is really fun that you were like, this is like, it's either like God or money, and you're very clear, and I like, it makes me a little like uncomfortable. It makes you think twice because you are like, money will destroy you in some sense if you put your trust in like, if you put your life in it. Jag tror inte du kan förlita dig på pengar, för det funkar inte. Sen behöver vi pengar för att handla. Yes. Vi har In the ett everyday, ekonomiskt system som vi lever i. Vi behöver pengar för att that betala comes- löner, försäkringar och That så comes vidare. through. You're not like against Absolut. that, Nej. but there's sense of like, you know, take care of what you need to take care of, and then don't move the field goal, Ja. or like move the posts, the soccer posts, as we would say, farther along. Yeah, Like buy the house, but then you need to take care of it. But you don't need to make it the nicest magazine house ever. Nej, och behöver du köpa en motorcykel när du fyller 50, men gör då det. Fine. Men vad gör du för världen? Yeah. Då kanske du behöver göra någon insats. Har du råd att köpa en 50-år? Ja, då kanske du behöver göra någonting extra också, tänker jag, för att visa att jag bryr mig om världen. Yeah. Att samla pengar på hög. Ska jag dra till med ett ännu värre Please citat? hit me. Jesus är extremt radikal. Han är mycket långt mer radikal än någon jag känner I will överhuvudtaget. bekräfta. I will confirm that. Ja, han It- säger, dåre, i natt ska ditt liv tas ifrån dig. Samla inte skatter på jorden där mal och mask förstör. Yeah. Samla skatter i himlen. Oj, kära någon, vilken predikant jag blev nu. Yeah, I mean the idea is like. Men poängen är, poängen är ju att inte samla det på bankkonton, utan gör något vettigt med pengarna. Hjälp andra människor, det ger ett helt annat värde. But you can understand it's scary. Oh ja. Like let's just talk about like. Men jag har inga besparingar, det är kanske därför det är lättare för mig att säga. Hade jag haft det kanske jag hade sagt något You're annat. free as a bird, but there's a sense of like even like churches or organizations or anybody, everyone like there's a rule of thumb of like have like a year's worth of learn saved up if crisis were to happen. Have like resources available, save up in bank accounts. And I would say, would you argue like there's some like you want some margins for a bigger organization like a church? Jo, men jag kan fatta att man behöver lite marginaler. Man brukar väl säga att man ska ha någon månadslön hemma Yeah, för oförutsedda utgifter. yeah. Fine. Minimum like 2 or 3, but we can start with 1. Ja, där är inte jag, men absolut. Fun. Och kyrkan tror jag, ja men det är klart att man måste kunna betala ut lön någon månad, 2 eller 3. Men att sitta på konton med massa pengar. Jag skulle säga att det hindrar... Yeah, what does it do? It has like a. ska jag vara riktigt... Now you're coming in, brother. Nu kommer det. Jag tror att det faktiskt hindrar Guds andes närvaro. Like there's a consequence. Like you will miss Jag tror att du missar någonting. what God has for you if you put too much of your trust in money, or if you gather too much. Ja. Undrar vad jag kommer tänka när jag lyssnar på detta. I mean, it's nice to have a little honesty. Let's just Men, put it out there. ja, men det är ändå I would skönt say att få it is vara hard for me. en sura gubben någon You gång. are more radical than me. Ja, inte på alla områden. No, but in this one it's pretty impressive, and I would say like it does make you. Men jag vet också vad pengar gör med mig. Jag oroar mig ständigt för pengar. Yeah. Och det måste innebära att det finns någonting där. Det har någon kraft som jag inte mår bra av. Is it because you don't have enough, or that you just like
Jag tror aldrig det ska räcka. Yeah. But wouldn't it be maybe healthy to maybe put some in a bank konto Ja. to have? Ja, men lite grann hade varit bra. Yeah. No, I hear what you're saying. It's not about the getting the day to day or having like a little for margins, but it's more about like that you're the classic like 14, 15, 16-year-old confirmand that's just like super focused on it. Like that is my life meaning, my life goal. When I do these things and have this, all the things that I want to have, then I will be happy. I think I'm a little, to maybe draw a little bit back from you, Bra. I think personally, I am a little less like, I think it's healthy to have some money in the bank account. I think it's healthy to put a little bit of money away for your retirement if you're worried that tjänstepension and allmänpension is not going to be enough. Who knows? But there's a sense of like, this is a save some money for the kids. And where was I going with this? I think there's a value in that, but I think when you put your life's focus and meaning and purpose in gathering more of it, to gather more things, to have the perfect house, to have the freaking garage of cars, to have the freaking, what do the Swedes have? They have like the winter house in the north and the southern Spaniard lagen hat. They've got the, when you get, and then you're just like, it's always the next thing. I would say somewhere along the line, if you just continue gather, then what? If that's your focus, purpose, and meaning, like what else is there? And you're trying to say there's another purpose and meaning to life than these things and this focus. Ja. Och med det sagt så säger jag att jag uppfattar att det är Bibeln som säger detta. Och jag får väl hänvisa till det då. Yeah, I get it. I get Tanya. I get that, but it's funny because you're so not radical in other ways. It's like, you know what I'm saying? radikal överhuvudtaget. Nah, man. And in some ways, like you're a little like, okay, the Bible says these things, but it's not as like you don't have to take it like so black and white. Nej. But with this, you're like, nope, this is. Men titta med de ögonen ett tag. Sure. Och jag tror att man blir överraskad. Om man kan se pengar bakom det mesta som trycker åt fel av pipan. Alltså. Det finns någonting med detta som vägleder oss åt fel håll. I would, to bring in another vinkel, another angle here, I would say yes. Maybe take a look at with other eyes. And the American election is coming up. If you're listening to this, it'll be like on the November 5th, so it's next week. And I would say inequality is a lose-lose. Because if you have a lot of money, what that does is you are afraid to lose it. So those people in the United States usually vote for Trump because he's going to take less of their money. It will be less taxes, yes? But then there's a huge millions and tens of millions of people who are literally making it by in the United States, poor people that are like desperate for like and angry that it has to be this hard and it has to be this way, and they don't have any money. And Trump is also getting the vote because he will save them and get the problem, whoever's taking their jobs, away. And so inequality, you're either desperate to have more of it, and if you don't have money, or if you're very rich, you're desperate not to lose it. Your grip is so tight on it, and everybody loses. So then you have this huge. So I think of Swedes who have a lot of money, maybe they're doing well for themselves, been responsible, worked hard, good for them, I would say, and it does maybe create a little bit of anxiety of like you've got more to hold, and you've got more to take care of. You got more, and then the focus. You have no time. The focus and time you have goes just back to you and your little kingdom you've got. And, Ja, Sverige har dragit ner biståndet från 1%-målet. You're talking about climate change right now. Vad sa du? What is it, climate? Nej, bistånd. Bistånd. Pengar ge till fattiga länder. Okay. Ja. Vi har dragit ner det efter många, många år. Ja, jag tycker det är bedrövligt. Because you care about. Ja. And I care too, listeners. I care, but I think there's maybe my life's a little more
full or like kids, but I think it's very noble, Daniel, that you just like you're taking care of your own, but then you actually are thinking about people in countries that have it worse off, and you actually like thinking how can we as a country help out? Okay. Absolut. Sweet. Mina beslut får ju konsekvenser. Yeah. And you think about that, you have a reminder of that, of like, okay, because that's impressive. Ja, inte jämt, men definitivt att jag bär på någon form av skuld, att jag är med och lever i ett orättvist samhälle. Okay. Jag kan inte skylla det på någon diktator någonstans. Nej. Utan jag är med i detta. Jag är människa på jorden. And I think it sounds like, och jag har ett ansvar. And I think there might be a generational shift too, that you personally, it's very clear that you feel you have a personal responsibility to help the other, whether in Sweden or away from Sweden. Yeah. I think that, do you think that it feels like the people, when I talk to old people and talk to young people, there's a difference there? Det tror jag. And so all these confirmands that are coming through, these 300 who just like want to be rich, I don't think they have, everything's been taken care of, and they're all doing pretty well, probably family-wise, dare I say, it's relative, but they maybe care less about the personal responsibility. Nej, men jag tror att de tänker också på det, de bara inte kopplat ihop den, att det har med varandra att göra. Yeah. Så det har jag all förståelse för, men när man möter vuxna människor 20, 30, 40, 50, 60, 70 år som bara ser om sin egen förmögenhet. Det får mig att kryper i kroppen på mig. You're literally talking about every human ever. Nej, det finns jättemånga som gör jättemycket. Yes, of course. Känner supermånga som gör hur mycket fint som helst. Yes. Men om, hur är det man brukar säga, en hundradel lever på, nej jag kommer inte ihåg, glöm det. Okay. Ja. No, I hear what you're saying. I think I'm just going back and back again. Like, are you saying what you're saying? And I'm a pastor too. I just like, jag kanske måste lyssna igenom detta innan vi släpper det. No. I think it's fine. I am on the same boat. I just think Men sen it feels easier for you. Ja, men man får vara nådefull också och tänka, men vad kan jag göra utifrån vad jag är idag? Yeah. Vilka steg är lämpliga att göra för mig? I don't think many people are talking about this. Like, I'm just thinking I go back to the kids, what I started about. I'm just thinking they're probably scrolling. Everyone's scrolling all the time. And there's not much of this coming out. Even in the churches. Nej, det tror inte jag heller. Och jag tycker det är ganska naivt också, för när vi pratar om miljöförstöring exempelvis, så pratar man om att vi ska göra nya uppfinningar som gör att vi kan konsumera miljövänligare. Och då tänker jag, hallå, eller jag tycker det är helt bananas alltså. Inser man inte att det är systemet som är problemet? Det är jättebra om vi kan köpa saker som inte ger så stora avtryck. Yeah. Men den stora grundfrågan är ju hela konsumtionssystemet. Consumption, right. Ja, men det är för stort att ta i. Det fattar jag, för då kanske hela världen faller. That is okay. So maybe that's another thing you hit a little bit of like why the shock of it, or like the fight that I'm having with you, is that like you're kind of, what is the alternative? Like the whole thing is built on like consuming and money and building that up. Men det har ju funkat alla andra år tidigare. I don't know. What? I don't know. How did it work earlier? Men vår tid nu har ju en enorm strävan efter att bara mer, större, bättre. Yes. Någon måste ju avslöja det någon gång. Okay. Och det tycker jag Greta Thunberg har varit en profet. Sure. Som har höjt sin röst och fått med sig oändligt många människor som tror på det. Yeah. Men det är ju ekonomi som ligger bakom. Yeah. Det är ju att vinna mer pengar som gör att man försöker få folk att köpa mer. Yeah.
Och det mest idiotiska av allt är att vi byggt produkter som ska gå sönder efter en viss tid för att man ska behöva köpa fler. Nu hoppas jag att det är förbi och att vi är inne i en ny tid. Yeah. Men det är ju, alltså det är så dumt så inte sant när Yeah, man I tänker på det. And I think with money too, if you have too much group of money, then it's too much focus on you and you don't have time for others. The only alternative that I can present to the listener is, and I think it's fascinating, I'll put this forward, is my best friend who lived in a Christian community in Chicago, in an abandoned hotel. It's called Jesus People USA in Chicago, and then in a poor part in like the 70s, these hippies, Jesus hippies, took over this abandoned hotel, and 40 years later still exist. Det tycker jag låter jättehärligt. I mean, and if my life took a couple different turns, I could have been there because I knew so many of them. But there is a sense. The alternative is all these people. I think it's like 300 people. They all live there for free, and none of them have jobs. They all work for their companies in this community. So they have a school, they have a cafe, they have a roofing company, they have an äldreboende, they've got like a record company, they've got all these things. And everybody in there goes to the school and or works in the community. And you do not get paid, but the money that you make, but you get goes to the community, and they provide you with food and housing, and like if you need stuff, they'll like it's you get what you need. But there is no sense of like you can have side jobs and save a little bit, but like it's generally speaking, the focus is on we do this so that we can take care of each other. Jag kan säga att det attraherar mig ganska mycket. Yeah, on paper I get it when I say it out loud, but I think it's another thing when you're doing it with people, and it's messy. And obviously, you have people who are strong within the community. You have people who are like have disabilities physically or mentally, and that they can't work as much. There's a sense of like, no matter what, everyone tries to do their part, but there are people who work really hard, and there are other people who probably don't work that hard, but everyone gets the same. And it is a beautiful thing because it's a whole nother focus and purpose. And so I can be attracted. That is a different model, but I would say that's just a small little glimpse of like this bigger machine, the whole world that we. Ett annat sätt You know, of bygga like this is. samhälle. And so, what do we want to give to the listeners? Ja, men jag tänker att man, oavsett om man blir upprörd över det jag säger eller av det Josh säger eller tycker det är blaha eller tycker det är fantastiskt eller vad det än är, så tänker man kan ändå fråga sig, vad gör pengar med mig? Och min mentor brukar ställa 2 frågor. Jag ser om jag kommer ihåg dem bara för det. Han brukar säga, finns det någonting som drar dig att göra det du inte vill göra? Och den andra frågan är, finns det någonting som hindrar dig från att göra det du vill göra? Finns det någonting som drar dig till att göra det du inte vill göra? Och finns det någonting som hindrar dig från att göra det du vill göra? Om man funderar ärligt på de frågorna så tror jag att man kan klura ut att det kanske finns någonting i bakgrunden som stoppar mig. Jag tror att pengar är en sån makt. All right. Okay. I'm in. I'm going to be thinking about those questions. We're going to stop it there. It feels good. There's probably plenty more we could say. Ja, verkligen. But fun to see how radical you are, Danny. Ja, jag vet inte. Jag tycker det är lite läskigt att vara radikal, för jag tycker att jag är mycket mer en gråzonsmänniska, men Come on, stand tall. kör för det. Stand tall. Thanks for today. Tack. Hej då mig.